Tjenare, välkomna. Idag ska vi kolla på en liten grej som jag har hittat på Amazon. Så vi kan spara, vi har ju massa gamla gastuber ståendes. Eller jag har det, jag har ju massor. Så man gör aldrig åter det lilla sista. Man tar med sig dem till, ja, man kommer hem och så ska man ut på en ny vandring. Och så är det en skvätt kvar. Och så då tar man ju en ny på nästa tur. Så blir alla de här slattarna, de går ju aldrig åt. Jag hittade en grej på Amazon. Som jag köpte. Det är en sån här adapter. Som man kan tömma. Där har vi den. Här är lite fler. Som man kan ha den som. Om man har större flaskor och sånt. Så kan man ha det som. Då finns det lite adaptrar här. Så kan man få det kompatibelt med sina kök liksom. Så går det att använda. Och plus att man kan ta från en stor flaska och fylla till en sån här liten flaska också. Så man, om man hittar någon billig gas någonstans så kan man använda den. Men den här prylen som jag ska använda här nu, den är inte stor. Den är så här liten. Och så finns det en indikation här. Out och in. Som ett V så här. Då ska man ju sätta då. Här, den här tror jag är en full flaska. Och den väger ju då 384 gram. Och hade jag någon som var. Den här är nästan tom. Den väger nästan 200. Och den här väger mer. 223. Men vi kan väl prova att fylla i lite från den här då till den. Då ska vi se så vi får det rätt här med då. In. Så. Skruvar man på den precis som en vanlig. Och så ska man skruva åt där också. Så den är stängd. Så. Och så tar vi den flaskan. Så väger vi den nu. Ja, 250 ungefär. Så tar man den. Det gick sådär. Det är den utanför. Vi provar igen. Där tog den. Och så öppnar man där då. Nu hör jag att det händer något. Jaha, det bubblar i den. Fortfarande kvar i den. Under 97. 247. Ja, det har inte hänt något än. Det låter som att det händer någonting för det bubblar i dem. Man tycker det borde hända lite grann för det är ju rätt så bra tryck i dem. Mm.
Nej. Det är en bluff. Jag ska göra som så att jag ska kyla den en halvtimme. Och så provar vi en gång till. Återkommer jag. Så där. Då har jag varit nere och kylt den här en liten stund. Då sätter vi på den. Och då har jag läst på lite. Den kalla ska vara neråt. Så den kalla flaskan neråt. Så väger vi den då. 222 väger den. Med adaptern på. Och så tar man den varma flaskan. Ska jag vara upp till då. Nu var det ett annat ljud. Det var inte det här puttrandet. Och man får max fylla flaskorna 80%. Och den väger 222. Så 337 kan man väga då. Ja, det har gått upp 10 gram i alla fall. Det är bra. Nu kör vi lite till. Jag la den bara i kylskåpet. Man kan lägga den i frysen, tror jag. Och en tom flaska, en tom sån här väger 154 gram. Så att... Då vet man ungefär när den är tom. Lite kvar i denna fortfarande. Jajamän, den har gått ner 20 gram ungefär. Och så ska vi se vad den väger nu då. Jajamän, nu går det. Nu går det till rätt fall. Lägger man den i frysen går det kanske ännu lättare. Ja, det låter lite grann där fortfarande. Ja, det var ju kul. Det funkar. Så får man hålla på lite så då, tills man får ordning på det. Många behållare man har. Sen har jag fönstret öppet ifall ni undrar, så att jag har bra ventilation. Ja, det går uppåt. Det låter lite där. Ja, vad är kul. Kan man ju få ordning på allt det här med sina gamla flaskor liksom. Det är onödigt att de står i förrådet här och dräller liksom. Och vi ska ha... Sen förlorar man ju lite gas när man håller på. Går upp i rymden här. Kan fylla lite till.
lite gas här inne, men det är ingen fara. Fönstret ovanför kameran där är öppet, så att... Ja. Det låter inte så mycket. Kanske löpte kylten lite till. Ja, den är nästan full nu. Kul! Ja, det funkar. Ett smart litet knep liksom. Och sen kan man ju ha då om man har... De här flaskorna är ju inte så farligt dyra. Framförallt inte på det här företaget. Men om man köper de som är ännu större så är de ju billigare oftast. Då kan man ju, om man ska ha de här jättesmå, de är gördyra. Kan man ju bara fylla över från de stora ner till de små. Behöver man ju inte hålla på att köpa de dyra flaskorna. Ett riktigt spartips. Från mig till er. Jag kan lägga en liten länk på den. Finns på Amazon att köpa. Kanske finns i Sverige också, jag har inte sett någon. Men jag lägger en länk vad jag har köpt min i alla fall. Så kan ni kolla på det. Tycker ni det här var trevligt och roligt, så glöm inte att trycka på en tumme upp. Och ni som inte prenumererar, glöm inte att trycka på prenumerera-knappen. Och så tryck på klockan också, så ni inte missar när det kommer ut nya spännande avsnitt. Då syns vi i nästa film. Ha det bra så länge. Hej hej!